Tjena. Får jag ställa några frågor? Ja, det är bra. Var kommer du ifrån då? Ja, jag kom från Övik. Just det. Ja, absolut. Jo, jag funderar så här, det är en fråga som är ställd till alla partier. Ja. Ta lite kaffe. Ja, självklart. Jag är lite bekymrad över just den frågan som jag ställer till alla partier. Ja, innan du ställer den så är jag ombudsman, så jag är inte bofast här i Övik. Ja. Så jag är liksom regional. Rikspolitik kan jag prata med, jag kommer inte att kunna göra. Det är jättebra. Ja. Det är definitivt. Ja. Det är så här, som alla politiska budgetposter nomineras i kronor. Det ställer ner då till att det är faktiskt privata vinstmaximerande demokratiska banker som skapar de här kronorna. Om att skuldsätta och samhället. På grundläggande plan så är det för till marknadsekonomi. Den mekanismen då där det har privata banker som skapar pengar och vi har en fristående riksbank. Kan man definitivt, det är väl inget perfekt system. Men jag vet inte hur man ska. Samhället har ju utvecklat moderna samhället liksom. Det här är ju kanske inte vad det står i partiprogrammet, men moderna samhället på något sätt existerar ju fritt och själv liksom. Att det, politiker tror nog att vi kan påverka mer än vad vi gör. Det här med att politiker själva ska kunna reglera en penningmängd, om man ska se som en utopisk planekonomi, att kunna planera allting över 5-årsperiod, och har ju historien bevisat att det är väldigt svårt, för människan är oförkomlig och det spårar ur. Så att, jag säger inte att det är ett perfekt system, men det är bra att vi har en fristående riksbank. Sen kan man diskutera hur lättet det är att ha en minusränta i den här situationen. Och blåser upp bubblor och sådär och skuldsättning. Men att det är privata banker är det ändå. Alltså, det är ändå liksom den minst dåliga lösningen. Det är ju själva minusräntorna på riksbankens agerande som har varit det problematiska. Det här pratar ju inte vi, och eftersom att vi har en fristående riksbank så pratar ju inte partierna inte om penningpolitik. Det är om att jag inte varit engagerad så länge, men jag har inte hört någon partiledare som säger att räntan ska, så det lägger vi oss inte i så att säga. Räntan är ju, ja, så riksbankens ränta, kreditcykeln börjar ju hos privata banken. Så riksbankens ränta blir då, det är bara mer en förtroende åtgärd från riksbankens sida. Men det börjar hos de privata bankerna. Det är ju centralbanken som reglerar så här, the money supply, man köper obligationer, säljer obligationer, så reglerar penningmängden. Penningmängden, kreditcykeln börjar ju hos de privata banken. Jo, men det utgår ändå på något sätt från den styrräntan. Alltså, om den börjar hos bankerna, hur kan den då utgå? Hur kan den ränta på ett annat ställe utgå? Ja, men alltså, om man tänker, jag är ingen expert, det ska jag inte erkänna, men att jag ska försöka liksom förenkla mitt tänker är att du har en ekonomi som fluktuerar i recessioner och i expansionsfaser. Baserat på det så försöker centralbanken från sin sida styra med, alltså, penningmängd och med räntenivåerna för att styra ekonomin, om det börjar bli överhettad eller om den är avkyld. Och bankerna, som ändå är alltså, privata banker som är fristående institut, måste ändå agera på den information som finns ute i världen. Så att säga, om det finns en efterfrågan på lån och så vidare. För mig, i min värld, den lilla förståelse jag har, är det ändå att affärsbanken måste utgå och spela efter de regler som penningmängden som regeringen har utfäst. Liksom. Jag tänker att när bankerna skapar pengar, jag förstår det på ett sätt, men deras beslut fattas ju ändå på grund och basis av omliggande. Det är klart att det är ett symbiosförhållande, det är inte så här direkt kausalitet från centralbanken, men jag skulle ändå säga att det ligger mer påverkansfaktor i hur centralbanken agerar än vad affärsbankerna gör. Det är väl lite. Vad är din åsikt? Alltså, på vilket håll kommer du? Vad är dina tankar? Ja, så just nu så kostar ju, alltså, den här belastningen, alltså, när bankerna skapar de här pengarna i samhället, så gör de det genom att skuldsätta människor i samhället, privat och offentlig sektor. Och det är en ränta på alla med skulder. Jo, och det har i marknadsekonomi där människor, det är människor själva som måste ta ansvar för de lån de tar, så att säga. Det är ju inget så att de lurar folk som måste, alltså, folk
av all din egna handlingar. Vi måste ha ett betalningsmedel i samhället. Annars kan vi inte bedriva handel. Det är väl en grund oavsett om det är höger eller vänster som styr, eller om det är privat eller decentraliserat rike eller vad det är. Ja, ja, men bankerna skapar ju det allmänna betalningsmedlet genom att skuldsätta människor till ränta. Det är oundvikligt och rent matematiskt att den här räntekostnaden kommer upp. Att vi behöver hela din pengar i samhället. Amorterar vi så försvinner pengar. Till slut har vi en ränta som äter upp när det håller för mindre. Det är rent matematik. Jag tänker göra med var en låg ränta för det sätter tillbaka så hur. Ja, men är inte det konstigt att vi har lägre räntor än någonsin, men bankernas vinster är högre än någonsin? Jo, ja. Ja, fast det är ju... Det där, alltså bankernas vinster är ju för att de får i princip betalt för att låna ut pengar. Det vill säga att deras marginaler på lånen är ju högre än liksom. Så att de får ja, inte... Ja, men ändå är räntorna lägre än någonsin. Så hur kan vinsterna vara högre än någonsin? Säg inte någonting om den totala kreditmassan. Jo, alltså den har ju expanderat. Ja, enormt. Expansiellt. Ja. I Sverige, om man säger globalt, så är det många stater till exempel som är sin köplån. Så Japan har 200% på BNP. Och Sverige har, vad är det, typ ner på 30. I Sverige har vi liksom offentligt. Ja, det offentliga privat. Är ju bra, men det är, så, det är de privata hushållen som har det högst skuldsatt i världen. Ja, exakt. Vi är extremt oroliga över den situationen. Ja, ja. För att det måste vara så. Ja, jag måste, men det är... Ja, så om vi vill ha ett betalningsmedel så måste vi på något sätt likviditetsförsörja räntekostnaden. För att om vi slutar betala räntan på lånen, ja men då det är inte lånen värt någonting. Kommer hela finansiella systemet kollapsa. Det som hände 2008, att folk hade inte liksom medel att... Ja, och när vi ser hur skulderna ökar sedan 2008 så kommer det här att hända igen. Och just nu så kostar det 400 miljoner per dag för samhället att de här bankerna ska kunna... Att de här ska skapa vårat allmänna betalningsmedel. Att du menar att det är liksom banken direkt försörjer? Ja, det är en finansiell belastning. De är icke-produktiva. De skapar ju ingenting. De säljer inte ens glass. Nej, men alltså de penningmängd som de levererar ut till företag, det är ju de som ska, det är människor ute. Jo, men det finns ju en räntekostnad på det här som belastar samhället. Det är en totalt icke-produktiv belastning och den här växer nu så att idag så betalar vi 400 miljoner kronor per dag till bankerna för att ha den här, för att ha våra pengar. Vem är det som betalar det? Ja, resten av samhället betalar det till bankerna. Det är kostnaden för att vi ska ha ett betalningsmedel. Men vem betalar? Du menar när du säger vi betalar det, eller människor som betalar på sina lån? Ja, det är bankerna som sätter. De fyra stora bankerna som har sett del av storbankerna. Det är 400 miljoner per dag. Okej. Om man tar den totala omsättningen för bankerna i ett år och delar i 365. Ja, alltså. Och med tanke på att landstinget i Västernorrland har gått 160 miljoner back. Skulle du alltså kunna lösa landstinget i Västernorrlands problem med 10 timmar av den kostnad som vi måste betala till bankerna varje dag? Ja, men du kan ju utgiva en medborgare, förslag eller någonting som du har lösningen. Okej, ja, för det är väldigt få politiker som pratar om det. Jag tycker att det är ju katastrof. Men vad säger du? Tycker du att ett medborgarförslag alltså är... Ja, men alltså, jag vet alltså... Du har ju snurrat mot mig liksom. Ja, jag vill gärna veta för att det är ju inga politiker som pratar om det här, trots att jag har pratat med alla från lokal nivå upp till högsta nivå. Liksom. Jag har pratat med Löfven och Sjöstedt och alla de som ja, är på den nivån. De undviker det här problemet. Så jag tycker... absolut, men alla sitter i samma båt. Ja, jag tror det. Med partistöd och så här så är man beroende av att man blir vald. Liksom. Ja. Så vad är det? Så länge det är... Ja. Alltså jag skulle bara vilja att centralbankschefen för det första nyktra till och liksom börja höja ränta lite grann. Det är liksom en sen cykel av så här, konjunkturexpansion och vi har fortfarande minusränta. Det är helt absurt. Jag vet inte vad ska de göra när det smäller, som du säger. Jag har inga verktyg kvar i verktygslådan. De kastar alla i sjön. Ja, systemet är ju skuldmättat. Det märks ju på den här enorma skuldmassan. Vi kan ju inte låna mer. Så vad händer då när räntorna går? Då måste vi betala mer och då kommer det definitivt kollaps. Jo, det enda problemet är alltså, jag tror att det är ingen som vågar tänka liksom, så många steg krävs för att komma liksom, så här långt i resonemanget och se de potentiella riskerna. Alltså det är nog så, det är ett struttbeteende helt enkelt. Ja. Så länge det funkar liksom, och folk
Ja, men du vet, kan man gå på Ica och köpa mat och åka på semester och sådär. Ja, och amortera på sina bilar och så kommer det ju funka. Ja. Men det blir ju rena apokalypsen när det väl glömmer till liksom. Ja, och jag vill ju jättegärna att folk ska bli medvetna om det här så att vi kan förhindra det. Just nu vet ju ingen om det här. Politikerna talar inte om problemet, så jag undrar till slut är liksom... Kan vi göra någonting rent politiskt så att det verkar som att alla tycker att det är det här problemet tills det kraschar totalt? Ja, det är också det här med räntebidrag. Nu har ju vi öppnat upp för politiken och kristdemokraternas sida. Trappa ner räntebidrag, det skulle behöva göras snabbt. Det påverkar ju människor tar lån liksom, den information att man får dra av när upp till 25 000 kronor. Det är helt sjukt att folk, alltså att vi i staten subventionerar bolån, det är ju helt... Jag tycker att självklart ska göra det för det bättre om människor äger sin bolån, främjar en ansvarsfullhet över sin situation och sådär. Men det får inte ske på liksom. Ja, jag har inte historiskt liksom grundad kunskap så jag vet varför man inför räntebidrag. Jag förstår att det skulle bort, det skulle behöva kunna liksom lätta på hyresreglering, det vet jag inte om vårt parti står för. Men därför att det finns ganska... För det är ju främst bostadsmarknaden som är orolig. Ja, tjena! Ja, vi måste ju fortsätta låna på grund av systemet som funkar ju så. Därför är det ju bra att göra att ha ett avdrag för att underlätta. Det är också rent matematiskt. Ja, skuldsättningen måste fortsätta. Men då blir man ju orolig när man läser sen svensk BNP-tillväxt. Jag har haft det på Stockholms universitet och brukar liksom, jag har inte haft så låg BNP-tillväxt per capita. Decennier. Den underliggande produktiviteten i ekonomin är oerhört låg. Ja. Och finansministern pekar på att på det stora hela, på grund av befolkningsökningen, så går BNP upp. Ja, kan man ju påpeka, men vi blir inte effektivare. Liksom. Det blir snarare sådana som man kallar kreativ förstörelse. Även om vi hittar på nya uppfinningar så är det snarare att man tar bort jobb istället för att skapa. Jo, arbetslinjen är inte direkt kompatibel med morgondagens automatisering. Nej, precis. Och det här liksom att nästan som att bli lite marxist där, att jag menar det som Marx menar att man skulle handskrum som eller att man skulle kunna göra just olika saker varje dag, det skulle vara beroende av ett yrke. Så, det kan väl det. Jag man hoppas att det kan bli det samma, att vi typ slutar ha så höga ambitioner och köpa saker och resa. Att vi taggar ner våra liksom, konsumtionsmönster så vi inte behöver liksom, den här totala... Men vårt ekonomiska system bygger ju fortfarande på det. Ja, det gör det. Så vi borde, tycker jag, reformera det systemet så att vi kommer ifrån det här problemet istället för att vara skuldslavare på sin privata politiker. För mig så blir det här ryggradsreflexen här man pratar om att reglera liksom privata banker. Att alternativet liksom kliva över vänstersidan tycker jag, den lilla historiska kunskap jag har om det, säger att vi har gått åt skogen och när staten ger så mycket makt så blir den allt oftast maktfullkomlig liksom totalitär och då tycker jag liksom det är viktigare att ha den friheten liksom att kanske själv kunna påverka. Jag litar inte på att någon politiker kan lösa det här. Du är väl politiker? Ja. Så du litar inte på det här? Nej, så i vårt partiprogram så är det typ det enda partiet som inte, både Liberalerna och Socialisterna har ju på båda så här utopiska syn på mig. Alltså, de tror att man kan skapa utopiska samhällen, antingen att det är individen som blir så bra så blir som Gud och så är det att man bygger ett system som är så helt perfekt. Vi bygger på en princip som heter ofullkomlighet. Liksom, människan är till grunden ofullkomlig. Vi gör ju fel och grejer. Ja. Så att, därför tycker inte vi att politiker ska läggas i så mycket. Typ allt från föräldraförsäkringen till, förstår du, det finns en roll för politiken, men den ska inte vara större än vad den behöver vara. Och därför, det är därför jag är lite skeptisk till det här politiskt. Det är snarare smarta människor som du som måste tillsammans i civilsamhället liksom informera varandra och på något sätt påverka varandras beteende, skriva böcker, få upp det på debatt, att det blir en diskussion. Jag håller helt med att vi måste diskutera det här liksom. En grund i politiken, det vore väldigt bra ifall det fanns några smarta regler som hindrade idioter från att förstöra från alla andra. Så att om nu samhället håller på att förstöra på grund av att alla våra pengar håller på att sugas ut från realekonomin till icke-demokratiska banker, så borde det väl vara att hindra sådana med några smarta regler vore väl helt på sin plats. Men det är ju så här, vilka regler ska, vem ska bestämma reglerna och, det är det som jag blir
Ja, det är min nästa steg att komma fram till lösningen. Först måste vi få upp en problem. Ja, det är jättebra att du preach the word, det tycker jag absolut. Ja, det är intressant att sprida det vidare. Jo, och alltså, med mina vänner så, de jag känner, så det är klart att många är... Det räcker man med att läsa Dagens Industri som ändå är de bonnigare stora tidningar. Vi tycker kronikören Henrik Winterman som skriver mycket om det här. Mm. Och han är inte riktigt nådig mot det. Så jag tycker ändå att det finns ju, kan man säga, erkända debattörer som lyfter problemet. Men det är för många som är beroende av vårt system som växa. Det är det. Som att folk väljer ingen nytta till slut. När det kommer till kritan. Ja. Även inom det allmänna som inte borde vara i. Ja, precis. Men vad ska man säga, du fick drömma upp en lösning, vad skulle du säga? Ja, alltså, jag vill lägga ner alla statliga bankerna, eller? Alltså, en ekonomisk demokrati, det är ju vad vi måste sträva mot, för det har vi inte idag. Vi bestämmer ju inte över våra pengar. Och om vi låter bankerna bestämma över bankernas pengar, styr ju ekonomin. Och ekonomin styr ju politiken, ja, men då har vi i princip ingen demokrati. Så. Det är en perfekt demokrati som vi ändå aldrig har, liksom, att alla ska vara sådär lika på något sätt. Det är ju kanske att vi kan sträva dit i alla fall. Det är väl klart att vi ska göra det, men att genom att förstå bankerna tror inte det är ja, om privata institutioner suger ut resten av samhället då i allt ökande takt. Privata institutioner är ju samhället. Staten är inte samhället. Ja, staten är väl alla människor. Det är vi som röstar fram. De får ja, det är ju samhället. Alltså, banken är också människor. De är ändå enskilda. De står ju där och gör som de vill så länge politikerna styr över dem. Men just nu så gör de inte det. Det är de som styr över politiken genom att kontrollera pengarna som alla politiker måste hantera för. Alla politiska beslut slutar väl i en siffra. Jag tror inte vi kommer längre den här diskussionen. Jag tackar för. Ja, men tack själv. Jag heter Robin. Ja, men det är du. Vad jobbar du med själv? Jag skriver mest nu för den här hemreformiströrelsen som heter Det Fria. Så, det Fria? Ja. Finns någon hemsida man kan göra? Ja, om du går in på detfria.se så det är det mycket. Ja, men jag ska med intresse. Ja, men gå in och läsa det. Ja, sprid gärna. Vilket parti ska man rösta på då? Ja, så länge bankernas pengar styr ekonomin och ekonomin styr politiken så då informerar jag hellre om det. Jag kan rösta på ett parti som upprätthåller det här systemet som gör att det är så. Är det något parti som är bra? Vänsterpartiet vill ju förstatliga. Jag har pratat med Sjöstedt personen om det och så. Han säger inte att det här är skrupningen. Inget parti av bankreform på agendan, så tyvärr.